och Perssons möbler har funnits sedan 1944. Det startades utav din farmor och farfar, ja. Bror och Ami Persson. Precis. Och din far är ju fortfarande med i företaget, Arne. Han är ju inte mer än 83 år gammal, men han jobbar inte mer än 40 timmar i veckan. Så. Länsförsäkring Kronoberg har en väldigt central roll hos oss. Vi har ju lagt alla våra affärer hos dem. Både bank och försäkringar och pensionssparande. Jag tror man kan säga att skillnaden här är att man har tre personer på ett och samma ställe istället för att ha en lösning som kanske ligger på tre ställen. Där man har tjänstepensioner på ett ställe, man har sina företagsförsäkringar på ett annat ställe och så har man en bank. Här har man det samlat på ett och samma ställe. Och att, men det unika är att vi känner varandra så väl med och kunderna känner oss så väl. Så vi överlappar ju lite tycker jag i de olika affärsområdena. Och vi vill ju träffa kunderna rent fysiskt med att de kan komma in och träffa oss på samma plats samtidigt om de vill. Vi hjälper dem med att vi erbjuder helheten på våra respektive områden. Och... Ja, jag tror de känner att de får en enkelhet i det, att vi kan våra respektive områden men vi kan överlappa varandra också. Det är väldigt trevligt att jobba med vår Perssons möbler. De är enkla, varma, goa kunder att ha att göra med. Visst är det så. Alltid roligt att komma hit. Roliga kundbesök som man har här. Mm. Och de kan ju verkligen sin verksamhet, vilket underlättar oss. För våran del är det jättesmidigt att ha allt på samma ställe. Man kan släppa det lite och inrikta sig mer på vår kärnverksamhet när man känner sig trygg. Det finns bara möjligheter, så det ser jättebra ut. Och det extra roligt är att vi har med våra... Vi har två döttrar. Bägge döttrarna är med i företaget. Så det, ja. Vi ser med tillförsikt på framtiden.